Nu ska jag sminka Ellen. Hon har sminkat mig och jag blev så här jättefint. Ja, mer för. Ja, nu kör vi. Alltså, det är inte så lätt som man vet. Så. Va? Ge mig någonting. Den här. Det är ja. Jag hämtar en kudde i alla fall. Oj. Vad är det? Det är dina kuddar. Så de ser det. Okej, vad gör du? Det ramlar ner. Vad är det? Nelly, ta bort handen. Vänta Nelly, vänta. Det är min hals. Vad är det här? Vad är det här? Ganska tur har jag. Okej, så. Du är tåligt såhär också. Okej, men jag behöver något mer. Ögonskugga. Okej. Ta bara någon. Så. Vilken färg vill du ha? Här bara. Ja. Vända. Blunda. Vända. Hallå, vad är det? Hallå. Nu tar vi ta 2 stycken. Nej, ta något eller några läppar. Ja, säg Ola Dumdom. Okej. Nej, jag ska ta någonting annat. Här. Jag sa inte kind. Ja. Fan vad händer? Okej. Det mesta var det inte rätt. Okej. Var kom ögonskuggan? Är det enda blå? Ja. Så här blev det. Och där blev jag. Min mustasch. Jag kan hålla med oss. Du blev snyggare. Men ni får tycka till själva. Det här var bjudskyltning 2. Jag ska göra en snygg sminkning också. Nej.